takt med att Sverige elektrifieras ökar behovet av energitillgänglighet. Våra markuttagscentraler ger dig snabb och enkel tillgång till elektricitet och du slipper tillfälliga anläggningar. Markuttagscentralerna placeras strategiskt på exempelvis torg, parker, arenor eller hamnar och integreras sömlöst med omgivningen. Varje central kan skräddarsys efter behov och kan även utrustas med el, luft, vatten och kommunikationsutrustning. Centralen är skyddad mot yttre påverkan tack vare låsbara lock och installationen klarar bilar och tung trafik. Energi när du behöver det, där du behöver det, utan att synas.